Då går vi vidare till Eva-Britt Lönnbäck Gilma som är kvalitetsutvecklare i Nacka kommun, också socionom. Och du kommer prata, har vi redan hört, mer om interkulturella möten inom socialtjänsten. Mm. Varsågod. Ja, jag kommer att beskriva ett erfarenheter som jag fick när jag arbetade som utvecklingsledare på en FoU-enhet och höll på med vad man kan kalla för praktiknära forskning. Att praktiker skulle beskriva sitt arbete och reflektera över sitt arbete utifrån forskning. Och som, även om det här var ett tag sedan, så när jag nu fortfarande har kontakt med socialtjänsten, så ser jag att situationen är liknande, så att jag tror att samma sak stämmer nu. Och vad var det då för kunskap som vi pratade om och som socialarbetarna sa var viktig, som de antingen hade, en del, många hade, och många saknade? Det var, så ska jag beskriva hur vi gjorde sen, men interkulturell kunskap för dem, kompetens, det var att kunna se en person som för oss är främmande, alltså för mig som professionell är främmande, där jag inte vet riktigt hur livssituation, kultur och språk och så är och vad det betyder, att kunna se individen bakom för att på så sätt kunna få fram behov, problem, vad man ser som är problem, och också resurser hos den där personen för att sen få rätt insats, om nu personen behövde insats. Ja, och det de såg var viktigt, det var att man ska ha en kunskap om hur arbetar man med tolk. Att en kompetens faktiskt att arbeta med tolk i mötet. Och det finns många fördelar och det finns också dilemman som man måste vara medveten om. Det som var tydligast och svårast att prata om och tänka på, det var mina egna attityder och värderingar och fördomar som vi ju alla bär på hela livet, oavsett hur medvetna vi försöker vara. Hur det påverkar mig, mitt arbete och min attityd i det professionella arbetet. Det är också viktigt att känna till olika aspekter av vad är det vi kan missförstå i mötet. Att tänka igenom innan och få kompetens för vad är det, vad är den personens förväntningar. Hur ska jag ta reda på förväntningar i mötet så att vi har den bilden klar för oss? Hur vågar vi prata om svåra frågor? Att ha arbetssätt för det. Ett sådant exempel kan vara att ha metoder som faktiskt fanns. Hur man pratar med i en familj med en barnavårdsutredning där det är mannen som för familjens talan. Hur får man frun och barnens röster också i det här utredningsarbetet? Ja, sen så är det att ha arbetssätt och metoder för att upptäcka personens problem. Om det beror på att personen är ny i landet. Och att de kanske kommer att gå över om ett tag för de är inte så allvarliga. Eller om det är så att personen faktiskt har ett tungt bagage i sin ryggsäck som personen har dragit med hela livet. Eller under tiden som flykten kom eller någonting under tiden flykten pågick. Ja, och sen så är det också som visar sig vara svårt och som många hade arbetssätt för, att ta reda på vad är det för kompetenser och resurser som personen faktiskt har som vi kan använda i det här nya landet som personen har kommit till. Att leta reda på resurser och se styrkor. Och sen, det var mycket annat också, men den slutliga som jag sista som jag tänkte ta upp, det är också, har vi insatser som passar de behov som de här personerna har? Och det var absolut inte självklart. Många socialarbetare sa att vi saknar faktiskt insatser. Många var ju mycket medvetna och de sa att vi kan se problemen men vi har inte insatser som passar. Så det var erfarenheterna. Och hur vi gick tillväga då, det var att vi erbjöd utbildningar. Vi erbjöd utbildningar för många och det är ett bra sätt att utbilda. Men vi såg att det gav inga spår i organisationerna.
Så att vi hade forskningscirklar, kallar vi det för, där vi pratade om olika teman, där vi knöt fram forskning till den egna praktiken, där man fick reflektera över vad betyder det här för mig, vad betyder det här för vår organisation och vad är det för, på vilket sätt ska vi kunna arbeta för det här. Och då kom det socialsekreterare från 6 olika stadsdelsförvaltningar. Det var ett mycket, mycket bättre sätt, och vi fick ju väldigt mycket erfarenheter som vi kunde samla i en bok, dokumentera på socialarbetares styrke och dilemmor. Men det räckte ändå inte till, så då sa vi det att vi behöver ha en hel arbetsgrupp samlad för att prata om det här. Så då började vi med någonting som vi kallade för interkulturell handledning i en arbetsgrupp. Och där gick vi igenom, hade ungefär samma sätt då, utbildning och reflektion, egna exempel och sen så försöka hitta former för lösningar i organisationen. Och där bad vi chefer följa med, att de skulle vara med, och nästan alla var med, och då gick det ju mycket bättre. För då fastnade det, det var det som jag tycker var det bästa i det här arbetet, att då fastnade kunskapen, den gemensamma kunskapen fastnade i organisationen, alltså bland medarbetarna. Man hittade också former på hur det kunde vara kvar i organisationen, att ändra på strukturer och så, tänka efter mer interkulturellt. Så det är svårt att prata om det här om man vill mer än utbildning. Och det är utbildning som efterfrågas. När vi gjorde en kartläggning så till alla socialsekreterare, eller 300 socialsekreterare i de här stadsdelarna, då så sa de det att vi vill ha mer utbildning. Och det ville cheferna också, och det erbjöd vi. När vi frågade dem vad de hade, om de hade tillräckligt med kompetens, om de uppfattade att de hade tillräckligt med kompetens för att arbeta med en mångkulturell befolkning, så var det 42% som sa att de inte hade det. Vi frågade också om de kände säkra i bedömningarna när de tog beslut eller gjorde bedömningar i sitt arbete med personer som hade annan etnisk bakgrund. Och då så sa de till 35% sa att de kände sig osäkra. Och det här var samma frågor som andra forskare har ställt till socialarbetare 20 år tidigare. Och siffran hade inte ökat fast den andelen utländska har ökat i Sverige. Så det skulle vara intressant att få göra om den här undersökningen och ställa samma frågor igen och se var är vi nu någonstans. Tack. Det är bra att du lyfter tolkkompetens, för det är också någonting som vi från Socialstyrelsens sida försökt förstärka. För det är ju en kompetens som man både kan förvärva men också utbilda sig till, hur man använder tolk. Medvetenheten om egna värderingar säger du är viktig. Och jag tänker på den här undersökningen som heter World Value Survey som kom här, som visar att vi har i jämförelse med övriga världen ganska extrema värderingar när det gäller hur vi ser på individens individualisering och också sekularisering. Och så kanske vi möter världen där man betonar det kollektiva och familjen mycket mer, och också religion. Hur ser den här krocken ut då? Hur ska man göra för att uppmärksamma de egna värderingarna? Ja, jag tror att man måste göra som vi gjorde, att man har möjligheter där man öppet kan prata om det. Att man har såna här möjligheter till reflektionsgrupper där man får prata. Därför jag har haft forskningscirklar i många områden, inom många områden. Men just när det gällde det här området så hade socialarbetare mycket, mycket svårare att våga prata om sina fördomar. Så vi behöver avdramatisera det där med att vi har fördomar faktiskt, och acceptera det för att kunna få upp det till ljuset. Och sen det här med religion. I projektet så var det också en stor del. Alltså medvetenhet om att vi är väldigt sekulariserade här. Och vi har väldigt mycket styrka
ta ifrån religionen, eller att det är ett hinder som vi inte ser också för en person som har ett problem. Så vi behöver bli mycket, mycket mer medvetna om religionens betydelse. Ja, precis som du var inne också, att använda sig av bra kyrkor, bra kyrkor och bra församlingar och bra imamer. Det finns mycket exempel på det. För det finns ju väldigt många mångkulturella socialarbetare som har interkulturell kompetens, verkligen. Och de behöver vi lyfta, och det var det vi försökte göra.